Att skydda något som är riktigt hemligt kan göras på många olika sätt. Men ibland är den bästa metoden att inte dölja det alls utan att låta objektet smälta in i omgivningen så naturligt att ingen ens anar syftet. I slutet av 1950-talet ansåg man att ett krigsangrepp mot Sverige skulle kunna ske med kärnvapenbärande bombplan på höga höjder. Det här var ett mardrömsscenario som jaktflyget inte skulle kunna klara av på egen hand och som tvingade fram en intensiv satsning på att förstärka Sveriges luftförsvar med ett avancerat luftvärnsrobotsystem. Nu ger vi oss av långt ut i skogen för att utforska spåren efter ett hemligt vapensystem som hade en kort men intressant livstid. Spår av gamla försvarsanordningar finns utspridda över hela Sverige. Många av dem är imponerande fortifikationer och fästningar som oftast är välbevarade och noggrant dokumenterade. Självklart är de här spännande att besöka men ger oftast kanske en känsla av en museal upplevelse. Om man vill upptäcka spåren av kalla kriget på egen hand kan man göra det lite svårt för sig och leta upp spår av militära hemligheter som en gång utformades för att inte upptäckas. Själva konstruktionerna eller spåren vi ska försöka hitta är inte särskilt spektakulära, men i sin kontext och relation till sin tidsepok med stormakternas och vår egen upprustning får de en helt annan betydelse. En stor del av behållningen är ju att försöka hitta de här före detta dolda platserna. Men efter 50 år har naturen gjort sitt bästa för att dölja det som en gång var hemligt, mycket hemligt. Nu beger vi oss till en hemlig så kallad krigsgrupperingsplats för robotsystem 68, även känd som Bloodhound, ett topphemligt och avancerat luftvärnsrobotsystem från kalla kriget som skulle bekämpa rörliga mål från marken. RB-68 var en brittisk luftvärnsrobot som användes av det svenska försvaret under kalla kriget. Den togs i bruk av flygvapnet i mitten av 60-talet för att stärka luftförsvaret med att bekämpa snabba, höga mål och upprätthålla hög beredskap. Det brittiska systemet var utformat för en fast placering som var anpassad för ett långvarigt försvar av strategiska platser. Men det svenska försvaret var istället inriktat på ett rörligt försvar och man tog fram specialanpassade fordon som robotlastbilar och terrängbilar för vägtransport till de här krigsgrupperingsplatserna vi besöker idag. Roboten startar från en så kallad lavett som även förser roboten med el- och hydraulkraft. Den ger också robotens elektronik rätt temperatur för att fungera i både kallt och varmt väder. Antennen på lavetten tar emot information till roboten som markhöjd och annan data. Robotsystemet skulle avlasta den befintliga J-35 Draken och den kommande J-37 Viggen. Fortfarande skulle huvuddelen av jaktförsvaret skötas av flyget och RB-68 skulle sättas in endast för exklusiva mål som strategiska kärnvapenbärande bombplan och luftburna invasionstrupper. Det här är en av cirka 30 avfyrningsplatser som etablerades för skarp användning i händelse av krig. Här djupt in i skogen i Roslagen skulle man transportera 8 meter långa robotar, 11 kilometer kablar, radarsystem och stridsledning för avfyrning mot fienden. Den här platsen skulle alltid vara förberedd på det värsta. RB-68 utmärkte sig som ett avancerat robotsystem, unikt i sin kombination av taktisk rörlighet och förmåga att operera effektivt på hög höjd. Och enligt vissa skulle robotsystemet även stå sig bra idag.
För att hitta en motsvarighet runt om i världen under kalla kriget var man tvungen att vända blicken österut mot Sovjetunionen. Där fanns SA-4 eller Ganef som NATO kallade det. 1959 kunde man i svensk dagspress läsa annonser från Bristol och Ferranti. Där presenterades robotsystemet 68 Bloodhound som ett avancerat och avskräckande luftförsvarssystem. Budskapet betonade effektivitet och teknologiska framsteg, men vad var syftet med annonserna? Var det här kanske en del av en inhemsk påverkanskampanj eller kanske en stolthet över försvarsindustrins tekniska utveckling? Totalt köptes ett 100-tal robotsystem 68 tillsammans med tillhörande fordon och annan materiell. Och de här var fördelade på 6 robotdivisioner och i det här avsnittet kommer vi att besöka platser som tillhörde F8 Barkarby. De andra divisionerna var belägna söderut längs östkusten. Provskjutningar ansågs vara för kostsamma och onödiga ur utbildningssynpunkt. Det här löstes då med simuleringar, så kallade torrskjutningar. Ambitionen var dock att utföra i alla fall en provskjutning per år, vilket skedde i Vidsel i norra Sverige, ett av Europas största militära övnings- och provområden. Provverksamheten i Storbritannien ägde rum i Aberporth i Wales, där en del av provskjutningarna genomfördes. De mer omfattande testerna utfördes i Woomera i Australien, ett enormt testområde som är lika stort som hela England. Vid övningar eller om något går fel kan roboten själv förstöras via en signal från stridsledningsplatsen för att minimera risker och öka säkerheten. Den brittiska varianten var vitmålad för att reflektera solens strålar och för att undvika värme, precis som större kameraobjektiv nu för tiden. Medan de svenska robotarna istället hade kamouflagemålning för att smälta in i omgivningen. Roboten mätte cirka 8 meter i längd och hade en startvikt på 2 ton. Den var utrustad med 2 ramjetmotorer som gav en marschfart på Mach 2,7. Drivningen i raketen sker i 2 steg. I starten genereras drivkraften av 4 krutraketer som accelererar ekipaget till överljudshastighet. Därefter avskiljs krutraketerna automatiskt och ramjetmotorn tar över. Den här motorn som saknar rörliga delar drivs av lufttrycket som bildas och fotogen, vilket ger roboten en önskvärd hastighet. Ett luftvärnsrobotkompani var utrustad med en hel del materiell, som radiolänkar, robotgruppcentral, belysningsradar, 4 lavetter och 8 robotar, som transporterades på specialanpassade fordon för maximal rörlighet och beredskap. Robotens målsökning var halvaktiv, vilket betyder att målet belös av en radarstation på marken som överför informationen till robotens mottagare och målsökare. Det här säkerställer en hög precision oavsett avstånd till målet. Tal- och datasamband sköttes med radiolänk på krigsgrupperingsplatserna. Men till övningsplatserna fanns det även möjlighet att ansluta till telefonnätet. Här idag ser vi fundamenten till masterna som finns kvar. Radiolänkmasten var placerad cirka 500 meter från startplattorna. Stridsledningen skedde bland annat via Stril 60-systemet, det vill säga stridsledning och luftbevakning till luftförsvarscentralerna i Bålsta och Hästveda. Det fanns även möjlighet att stridsleda från radargruppcentraler som exempelvis anläggningen Geten utanför Norrtälje. Fundamenten till simulatormasten som skulle ha använts vid tester inför avfyrning står fortfarande kvar på en höjd i närheten. Stagöglor syns både här och där i naturen som är som vittnen till en tid då den här platsen var en viktig del av Sveriges försvar. Om du vill söka upp liknande platser rekommenderar jag att du gör det på vintern eller tidiga våren när snön är borta, eftersom mycket av de här platserna är igenväxta under sommaren.
Det fanns ett antal olika grupperingsplatser. På flottiljerna pågick grundutbildning av robotsystem 68 som kompletterades med övningsgrupperingsplatser en bra bit utanför flottiljen där man kunde öva under rätt förutsättningar. Men i krig skulle robotarna placeras ut i sådana här så kallade krigsgrupperingsplatser. De här platserna var så hemliga att man gjorde allt för att undvika avslöja att platserna tillhörde krigsmakten, men mer om det strax. Totalt etablerade man cirka 30 krigsgrupperingsplatser i mellersta och södra Sverige. Startplattorna är cirka 16 x 16 meter stora och plattan blir tjockare ju närmare mitten man kommer. Längs sidorna löper en sarg som är vinklad för att rikta startstrålen från raketmotorerna bort från skogen för att förhindra skogsbrand. Just den här krigsgrupperingsplatsen i Roslagen togs i drift 1969. Den extrema sekretessen kring krigsgrupperingsplatserna innebar att inga synliga värn, telefonskåp eller annan militär infrastruktur fick byggas i närheten. Inspektionsbesök och funktionstester genomfördes alltid med civila fordon och personal i civila kläder. Allt för att dölja att det här var en militär anläggning. Från mitten av startplattan löper en kabelgrav för anslutning till den mobila stridsledningscentralen som placerades i en vägficka i närheten. Det fanns dessutom andra ordninggjorda platser för kragg och radar. Bland annat upp på den här vägen där man även kan se hur man har sprängt bort berg för att bereda vägarna upp till radarplatsen. Robotplattorna eller startplattorna på krigsgrupperingsplatserna skiljer sig från de grupperingsplatser som användes vid övningar genom att vara fyrkantiga istället för åttkantiga. Det här var ytterligare ett sätt att vilseleda fienden om att de mot förmodan skulle upptäcka krigsgrupperingsplatserna. Innan RB68 införskaffades pågick omfattande försöksverksamheter i början av 60-talet, bland annat vid F2 i Hägernäs och här uppe på LV3 i Norrtälje. Där testades robotsystem 365, även känd som Bloodhound Mark 1. Om du är medlem på kanalen finns ett separat avsnitt om provverksamheten på LV3 i Norrtälje. Länk finns i avsnittets beskrivning. I början av 1970-talet ansåg man att ett kärnvapenangrepp mot Sverige var mindre sannolikt, medan ett angrepp med konventionella vapen bedömdes som det mest troliga scenariot. Regeringen ansåg dessutom att världsläget nu var lugnt, vilket gjorde det till ett bra tillfälle att spara pengar. Det här i kombination med försvarets begränsade resurser och den tekniska utvecklingen av bland annat telemotmedel ledde till att man började avveckla systemet och all materiell var avvecklad 1978. En del av de svenska robotarna såldes till Schweiz, där de förblev operativa med mycket hög beredskap och var i bruk ända fram till 1999. Som alltid, tack för att du tittade. På FOA i garnisonen i Stockholm fanns under 1960-talet Sveriges mest kraftfulla dator. Den användes bland annat för att beräkna robotsimuleringar för RB68. Vill du veta mer om FOA och garnisonen? Titta gärna på avsnittet om garnisonen i Stockholm. Vi ses!